Flashback. Hej allihopa. Oj. Här är någon en liten wowa som blev lekfull här helt plötsligt. Ja. Så jag tänkte ni kanske ville ha lite uppdatering om graviditeten, för att det har ändå hänt lite och sådär. Så tänkte det kan väl vara trevligt att ha en liten update. Jag är ju i vecka 36 nu. Och sist vi filmade så var jag i vecka 33. Och då sa ju jag att det inte var så mycket att prata om och sådär, med att hon låg i säte och det var inte så bra, men hon var ju liten så det fanns en stor chans att hon kunde vända på sig och så. Nu var jag på ultraljud i förrgår. Och Ronja, hon var med. Så det var kul att hon fick vara med där. Dela lite den upplevelsen med henne med. I alla fall. Och jag har ju inte känt några ändringar på henne. Utan hon har ju... Jag känner tryck liksom här uppe. Och sen är det sparkar och sånt neråt. Vilket betyder att hon ligger fortfarande i säte. Och inte liksom lite heller, utan... Så hon har ju legat så väldigt länge. Prostigt. Så då så... Det som händer nu är ju att... jag ska på sånt här CTG nästa vecka. Och då ska jag även prata med en läkare. Och har hon inte vänt sig, vilket jag inte tror, för att hon har ju legat så här länge. Hon är envis liten dam, hon vill gärna ligga så. Så kommer de nog kanske då, eller ja, de kommer antagligen vilja att jag ska göra ett vändningsförsök. Ta sådär 2 dagar efter, kanske. Någon gång nästa vecka i alla fall. Och jag... Ja, och funkar inte vändningsförsök då så blir det ju kejsarsnitt istället för vanlig, eller vanlig vaginal förlossning. Så det är rätt mycket man har i sina tankar just nu. Så jag tror inte ens att vändningsförsök kommer funka faktiskt. Just att eftersom hon är så fast vid att vara där hon är liksom. Så det är väl det som är lite uppdatering just nu. Vi får se lite vad som händer här nu nästa vecka. Hur vi ska göra. Ni ska få en liten update på hur magen ser ut just nu också, tänker jag. Och sen ser vi nästa vecka. Så uppdaterar jag vidare då, helt enkelt. Här har vi magen. Vecka 36, som sagt. I'm big. Stor och otymplig, men för övrigt så mår jag faktiskt jättebra. Sover väldigt dåligt om nätterna nu, men det är vanligt. Det är liksom sova, vakna, kissa, sova, vakna, kissa. Men ja, man får försöka ta det lugnt och vila sig lite på dagarna. Så ska det nog gå det med. 1 week later. God morgon. Klockan är 06.55. Och det är den 23 augusti. 90,4% avklarat nu. Så det är inte långt kvar till bebis här. Så man får väl njuta av sina lugna morgnar nu. Skittråkigt är att äta rostemacka med bara smör. Men jag har fått en dille på det.
Så det har varit min fokus nu de senaste dagarna. Då gick man in i vecka 37 då. Jag lovar, jag uppdaterar jag lite hur det går denna vecka. Igår var jag sparmorska. Trodde jag väl. Jag trodde jag skulle få lite mer. Det skulle bli lite mer klara huvudet där. De skulle hjälpa mig lite mer. För ja, bebis ligger fortfarande i säte. Duktigt. Så jag trodde jag skulle få lite mer rådgivning på hur allt det här med vändningsförsök och sådär. Men nej. Det var mer snack om annat. Så det var inte så bra. Men jag har i alla fall kommit fram till sluten att vi kollade upp det liksom. Hon har legat säte i 2 månader. Kanske lite till. Det känns liksom som att hon vill ligga där. Och då är det nog så hon vill komma ut. Det jag menar är att det jag vill, det har planerat snitt. Det känns som att det är minst dramatiskt. Alltså, dramatiskt. Det känns som att det är lugnast. Att det blir liksom lugnast så. Så idag så ska vi i alla fall göra CTG och sånt. Så jag ska möta upp sambon utanför sjukhuset. 8:15 ska vi vara 9:00. Och sen ska jag prata med läkare om det här. Sen så har jag haft lite dåligt samvete. Så jag är väldigt ledsen igår för att jag kände om jag inte gör ett vändningsförsök så är jag dålig. Och tänk om det funkar ändå om jag gör det. Som att då har jag inte försökt allt. Men ibland får man liksom lyssna på sig själv. Och det känns inte. Har du inte vänt sig på 2 månader? Det är lång tid. Hade jag känt att hon hade kanske liksom alltså vänt på sig lite eller att hon hade ändrat ställning någon gång, då hade jag nog liksom ändå gett sitt sök. Men nej. Och det var där av jag kände att vändningsförsök kommer inte funka för oss helt enkelt. Och vem vet, hon kanske slår en kullerbytta själv och då är det så. Jag har väldigt svårt att tro det. Väldigt svårt att tro det. Men det skulle det vara så, ja, då är det hon som vill det. Men jag känner att nej. Lilltjejen är där hon vill vara. Och då ska vi få ut henne på bästa möjliga sätt. Så ser det ut just nu. Så jag hoppas ju att jag kommer att gå ifrån sjukhuset idag med lite mer kött på benen. Kött på benen och att jag känner mig liksom nöjd och att hon mår bra med så efter CTG. Så vi får väl se. Jag ska självklart lyssna på vad läkarna har att säga. Och så hoppas jag att de lyssnar på vad vi har att säga. Men ja, vi ses väl efteråt och ser lite vad som händer. Men, nu gick man in i vecka 37 i alla fall. 90%. Hon är snart här. På ett eller annat sätt ska hon komma is. A few hours later. Då var man parkerad. Wish us luck. One eternity later. Ny dag, nya möjligheter. Nej, men. Usch. Ja, nu är det faktiskt ett antal dagar senare. 27 augusti, det är lördag. Så det är ett tag sedan jag uppdaterade det. Det har hänt lite. Igen då. Ja, jag pratade ju med er om att senast jag pratade med er så var det ju att jag skulle prata med läkare inför
Vi skulle prata med läkare om vändningsförsök och så vidare. Och jag var väldigt inne på att nej, jag ska inte göra ett vändningsförsök. Ja, just det. Så nu är det lördag, så då var det tisdag så jag pratade med er då. Senast. Och jag var väldigt inne på nej, jag ska inte göra det. Och så. Men sen kom vi in där. Och läkaren fick det till att det inte låta så farligt. Det liksom var, ja men du, vändningsförsök. Då lyfter de lite på rumpan och så sköter gravitationen det mesta liksom. Alltså så att hon ska göra en kullerbytta liksom, att hon sköter det. Det sköts liksom så här enkelt. Sådär. Det lät ju inte så farligt, tänker jag. Och bara så kan jag göra ett vändningsförsök imorgon. Som då var på onsdagen då. Och jag bara, ja, om jag får en tid imorgon så kör vi. Vi bara köter på. Då kör vi. Ja. Så jag fick en tid där klockan 8 dagen efter. Till så här CTG, kolla hennes hjärta och puls och sådär. Det såg bra ut. Så vi åkte hem. Och så skulle jag då vara fastande inför vändningsförsöket. Så jag fick senast äta där. Senast äta klockan 12 på natten. Ifall det skulle bli någon operation. Eller typ akut kejsarsnitt då. Så ska man vara fastande. Så vi var där klockan 8. De hämtade upp oss typ 20 över. Så vi tänkte, shit, har de glömt oss? Men sköterskan kom i alla fall 20 över 8. Hämtade in oss inne i ett rum där jag fick... Där vi gjorde ultraljud. Kolla så hon fortfarande låg i säte och hur hon låg och att det var tillräckligt med fostervatten och så vidare. Och allting såg jättebra ut. Så då blev vi... Så tog de till oss till ett annat rum. Där jag fick på mig en sån snygg rock. Och då blev det ju lite CTG då. Har man band och så sitter de där. Eller så har man... band runt magen och så tittar de. Med hjärtslag och så vidare. Min puls och hennes och så. Och allting så bra ut. Mycket väntan var det. Ja, efter en stund så satte de in så här venkateter i handen. En venkateter i alla fall så de kan stoppa in läkemedel där sen. Hon sprutade in läkemedel där sen. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det hette, men det skulle vara... avslappnande för livmodern då. Det skulle slappna av. Och sen så... Och av det så kan man då få lite hjärtklappning och sådär. Men det var ingen som störde mig direkt. Jag vet att många tycker att det var... Alltså, när jag läst andra som har gjort vändningsförsök så vet jag att det är många som tyckte det var obehagligt det här med hjärtklappning och sånt. Men det var ingen fara för min del. Så ja, då kom det in då. Så var det två läkare och en sköterska. En läkare som skulle trycka till henne. Och den andra läkaren följde efter med ultraljud typ för att se. Så själva vändningsförsöket gick ju rätt snabbt, gjorde det. Men bara lyfta lite på rumpan och gravitationen och så fint som det var sagt. Nja, det tyckte inte jag riktigt va. Jag ska inte ljuga, det kändes. De liksom... Jag ska se om jag kan visa. Typ. Så de försökte verkligen trycka upp henne. Och sen trycka... Så att hon skulle göra kullerbyttor som tryckte som tisan liksom. Och ja... Jag vet inte ens hur jag ska förklara. Men... Ja... Det var rätt rejält som tryckte då. Men det var jättebra läkare, de var jättesnälla och hon första läkaren som kom in, hon var väldigt rolig. Så jag började skratta, det kom en liten tår och ja, jag försökte verkligen ge det ett alldeles försök. Jag försökte vara så tålig jag kunde. De bara, spänn inte dig och sånt, du andas djupa andetag. Ja, prova du och andas djupa andetag när du har någon som trycker på magen.
inte lättaste. Men sköterskan sa att jag var duktig och att jag hade varit tålig sådär. Att jag... Så jag gav det ett riktigt ärligt försök, känner jag. Och sen den läkaren kom in med så bara, ja, skulle det vara någonting så har vi 10 steg, har vi bara 10 steg till operationssalen ditåt. Man bara, mm. Så efter det så var det dags för CTG igen, så för att se att bebis mådde bra. Och så sa de, jag ska ha CTG i typ en halvtimme. Och sen så tänkte jag, ja, en halvtimme. Och sen så är vi väl klara. Sen efter en stund så kom de in och frågade om vi ville ha lite fika. Det var välbehövligt. Jag var helt skakig där. Jag behövde verkligen få i mig mat. Men i alla fall, det gick ju en stund. Det gick ju en timme. Det gick en och en halv. Och vi bara, har de glömt oss eller... Vad är det som händer? Ingen säger någonting. Så började jag bli kissnödig och så hade jag massa sladdar och sånt på mig. Så jag bara, ja nej men jag får trycka på knappen så det kommer in. Vad ska jag göra av alla sladdar? Jag måste på toa. Så jag tryckte på knappen, sköterskan kom in och hon bara, ja du är kissnödig kan jag tänka mig. Jag bara, ja. Så hon fick dra ut sladdarna och sånt. Det var också... det var... spännande och... Så jag gå på toa där med sladdar och grejer. Men det lyckas man med. Nej, och då sa hon det att ja, ni är kvar för att bebisens puls är lite hög. Så de vill inte släppa hem oss fastän det så bra ut. Och man bara, okej. Okay. Så bebisen blev lite stressad av detta då. Så vi fick ju vara kvar där 3 timmar längre än vad vi, ja, man skulle då. Men det är bra att de kollar så är det så. Det är ju viktigt så att de inte skickar hem en innan allting ser bra ut. Men det var bara lite så här att varför, alltså, man hade ju velat att någon skulle komma in och säga det. För vi kände ju, ja då, de har glömt bort oss, vi är här helt i onödan kände vi. Och då... Det kändes inte så meningsfullt så att säga. Men när vi fick reda på att det var för att bebis puls var hög och så. Då förstod man ju. Då kändes det bättre att vara där liksom. Slutresultat. Vändningsförsöket lyckades inte. Och jag var ju typ 90% säker på att det inte skulle gå. Men så lät det inte så farligt. Det lät inte så jobbigt. Det lät väldigt enkelt när läkaren berättade om det. Skulle jag göra vändningsförsök igen? Nej. Inte om jag känner mig så pass säker som jag gjorde nu ändå. Jag var så säker på att hon ville inte roa på sig. Hon vill ligga så. Och man får ju frågan om man vill föda säte. Men det vill inte jag. Sen är det många, det är många kriterier som ska bockas av för att man ska få födelsäte med. Det finns ju mycket risker med det med och det känner jag nej. Så. Det blir alltså planerat kejsarsnitt. För oss då. Men det jag menar, alltså, hade jag dock känt mig inte så säker som jag gjorde på att... Alltså om jag hade känt att det finns en chans till att hon skulle vända på sig. Eller bebis vända på sig. Då hade jag nog gett ett försök. Men när man är så pass säker på att nej, det kommer inte gå. Då hade jag inte gjort vändningsförsök igen. Men i alla fall, den 8/9, alltså den 8 september klockan 1:30 ska vi bli inskrivna. Då ska jag ta massa tester och så. Nu tror de tar väl ultraljud med kanske. Kolla så hon får från ligga i säte. För chansen finns ju att hon skulle flytta på sig själv. Att hon vänder på sig själv. Och då får jag åka hem. Alltså då blir det ju vaginal förlossning. Men...
Ja, som det ser ut nu. Jag tror inte hon går på sig. Men så blev det planerat kejsarsnitt. Den 9 september. En fredag. Då blir det den stora operationsdagen. Det är då vår bebis kommer till världen. Och så det är typ knappt 2 veckor kvar. Det är så jävla sjukt. Det är nervös. Men det ska bli jätteroligt. Men ja. Det var lite om det. Snart har vi bebis här. Vart tog tiden vägen? I don't know. Ja, så den nionde, om hon inte vill ut tidigare, om det skulle hända något, så är det nionde. Men jag vill gärna att det skulle vara septemberbebis med, så det känns bra. Hon får gärna komma då. Det känns som ett bra datum. Ja, allting kan hända, och vilket datum där hon kommer ut kommer ju vara ett bra datum. Så vi ser vad som händer. Hej allihopa! Nu sitter vi här igen. Jag gick in i vecka 39 idag. Jamie! Vecka 39. Helt sjukt. Idag är det ju den 6 september. Här lilltjejen ska ju komma om 3 dagar. Alltså, det är så sjukt. Det är så sjukt att man har det så här planerat också. Att ja, men på fredag blir det kejsarsnitt och då kommer hon. Alltså, det är sjukt. Alltså. Ja. Och så känns det ändå som att man vill ju göra så mycket innan. Jag kommer på nya grejer hela tiden. Och sen så ska man passa på att vila också. Lite sådär innan. Ja, visst. Ja, jag sa ju innan att det var på torsdag vi skulle ha inskrivning och så. Men det blir redan imorgon på onsdag. Så alltså imorgon den 7/9 så ska vi till sjukhuset. Det kommer vara typ halva dagen. Vi ska först på ultraljud vid 7:30 och sen så ska du träffa barnmorska vid 10 om hon inte kunde ta oss innan. Och sen är det lite prover och så tror jag att jag ska prata med någon narkosläkare också. Tror det i alla fall. Vi får se. Detta blir väl det sista klippet. Detta blir sista videon med mig som gravid. När ni ser den här filmen så är hon här. Då är vi antagligen på BB och mys och bebis. Alltså huvudet kan inte, alltså, jag kan inte riktigt greppa det. Folk frågar liksom, är du nervös och så. Än så länge så känner jag mig inte nervös, men det är för att jag fattar inte, det är så stort. Nästa video vi gör så har jag en bebis. Ja, som ni förstår då så kanske det blir en liten paus i vår kanal. När man är i bebisbubblan. Så det kanske blir en liten paus innan vi får in en ny video sen. Men vi gör vårt bästa. Men ja, så vill ni se kanske bebismagen då för sista gången. Yes. Ja. Jag sa innan att nej, jag kommer inte sakna att vara gravid, men jag kommer inte sakna att vara gravid det här så, men magen ändå. Det är lite gulligt med kulan ändå. Jag är rätt stolt över den. Här har vi sidan. Framme. Åh, lilla kulan. Min högst obefintliga navel. Så ser man väldigt tydligt att jag har haft navelpiercing. Men min navel är typ obefintlig. Helt sjukt. Kärlek. Baby girl. Så.
tack för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte det var intressant. Jag vet att jag själv ville sökte på det här med vändningsförsök och sånt när jag skulle göra det. Så jag hoppas att jag kan få hjälp någon där ute. Men till nästa gång. Ha det här!